Hej och hjärtligt välkommen till En plats under solen. Jag heter Tatjana Henriksson och idag ska jag berätta hur jag tar hand om min skörd av hallon, trädgårdshallon som jag har ute på gården. Jag plockade idag kanske 10 liter hallon. Några liter åkte in i plastpåsarna, in i frysen, hela. De ska vi äta på vinter, använda till tårtorna och annat matlagning. Sen tog jag 2 liter hallon. Jag har en jättegod och bra recept för hallonmarmelad. Och jag kokar inte så mycket, men i år, ja, jag kommer att göra det i alla fall. För att min son ska flytta till Uppsala. Han har ingen möjlighet att ta med sig fryst hallon som jag brukar göra. Jag kommer att lägga ut länk sen i slutet av den där videon. Jag ska spela in hur jag gör rårt hallon med socker som jag fryser in. Så marmelad kan man förvara, eller jag i alla fall förvara i garaget. Och det, just nu är det säkert plus 25 grader. På vinter är det plus 10. Det är mörkt. Och den klarar sig väldigt bra hela vinter utan behöva att stå i kylskåpet. Däremot när man öppnar burk, då ska den förvaras i kylskåpet. Recept. Ganska enkelt. 2 liter hallon. Oj, nu började koka. Jag ska visa. Jag ska upprepa recept. Här kokar jag lock till burkarna som jag ska sätta i. Jag steriliserar dem i vanligt vatten så de kokas upp och sen använder jag dem till att sätta i på burkarna. Så de ska jag stänga av nu så. Annars låter det ganska mycket. Så, på den sidan. Jo, recept för hallonmarmelad. 2 liter hallon. 1 kilo syltsocker. Inte vanligt för att jag har kokat, jag tror, en gång med vanligt socker. Och då blev den inte som marmelad. Alltså den blir ju inte lika tjockt. Eller så där. Alltså det var för blaskigt. Så 1 kilo syltsocker. 1 lime. Det tycker jag är jättegott. Man kan riva skalet lite grann. I direkt i gryta. Och pressa ut saften från själva lime. Från 1 lime. Sen var det ju allt. Så säger jag måste tjuvkika. 2 liter hallon, 1 kilo syltsocker, 0,5 deciliter vaniljsocker. Det kan man lägga, det faktiskt har jag inte gjort. Det glömde jag. Så ska vi se. 0,5 deciliter. Det kanske 2-3 skedar, det räcker. Jag gillar inte för mycket. Vaniljsmak. Så, nu ska vi röra om. Det var 2 liter hallon. Och jag använder, det här är 6 liters kastrull. Då inte mindre än 5 liters kastrull. För att när den kokas och sen lägger ni 1 kilo socker. Då kommer det bli ganska mycket. Och om det är för liten kastrull, då blir det svårt att röra om innehållet. Och den kan ju skvätta på spisen och så vidare. Så, nu den hade kokats upp. Nu ska den kokas i 10 minuter. Får se var som min timer. Så, då får den gå. Små puttras. Jag förbereder burkar. Jag diskar dem i diskmaskin. Sen kör jag dem i ugnen. 120 grader i ungefär 30 minuter.
jag steriliserar dem. Sen har jag köpt sån där tratt på sylt, faktiskt suveränt på Ikea. Mycket praktisk grej. Så när det häller i sylten så kommer det inte på sidan av. Fast ni ser, det kommer i alla fall. Det här är en jättegammal handduk som jag använder just för att koka sylt och massa annat saft. Så den är ju fläckig, men den är ren. Sen har jag mindre burkar. Och den tyvärr passar inte i diameter. Så då hittade jag, vet inte, någonstans på loppis, en annan tratt som är, har lite mindre hål. Den är lite ostadig, men om man håller med ena handen och häller i marmelad med den andra så passar den väldigt bra. Så när vi fyller, jag fyller upp till kanten, tar locket från kokande vatten med en metalltång för att inte bränna sig. Var försiktig, allting är varmt. Jag använder handduk, håller burken med handduk och locket med handduk. Och så skruvar på ordentligt. Och sen har jag, sätter burkarna upp och ner för att syre ska inte komma in. Och så låter de svalna till imorgon. Och imorgon bär jag ut dem till garaget. Sätta en namnetikett på burken, eller jag brukar sätta på locket. För säkerhets skull, jag kommer nog att sätta en kram, en pyttelite natriumbensanat, för att min son kommer att förvara burkarna inne i lägenhet och det är ganska varmt där. Så den ska inte bli förstörd och börja mögla. Så pyttelite, vad heter den där, kryddmått. Någonstans har jag det. Där är den. Ska vi se. Ja, kryddmått. En så där pytteliten. Sätter jag i. Och rör om. Så. Nu väntar jag i 10 minuter. Lägger in på burkarna. Sätter på locket. Låter dem svalna upp och ner. Och sen ska vi äta den på vinter. Det är jättegott. Till exempel glas, vaniljglas, och min son kommer att använda till plättar och våfflor och sånt. Han tycker om att grädda våfflor. Så, lösningen på hallonproblem är löst. För att min son har ju lite hudproblem, och när han var liten då, jag köpte en gång sylt på affären och han, efter 10 minuter, han har fått utslag på huden. Så det är massa äckelpäckel, konserveringsmedel och e-ämnena som finns i syltburkarna som säljs på affären. Och de är inte så värst bra för människor som har problem med hud, atopiska eksem och så vidare. Så, och nu börjar det koka, nu måste jag röra om. Ja, man kan, eller man ska, man tar slev sen och tar bort den där skum från kanterna. Så nu ska jag gå och hämta en sån där grej. Och så ska jag plocka bort lite skum. Så. Hoppas att den recept ska passa in i er matlagning. Att ni har hallon och kan koka den. Jo, i receptet står att man kan ta även fryst hallon. Däremot jag tror, eftersom den är fryst, då kan det bli sylten eller marmelad bli lite mer blaskigare. På grund av isen som finns i frysta hallon. Tack för att ni tittade på mig. Jo, nu lägger jag in alldeles strax länk till andra recept på rårort hallon med socker som jag förvarar i frysen och tar fram när vi ska äta plättor och pannkakor och fläskpannkakor. Det är jättegott.
Har ni så jättebra och titta på mina andra videor på min kanal En plats under solen. Hej då!